Ska inte du ha något då? Ja, men jag är så jävla dålig. Jaha, ja, men det är jag med. Jag sitter på 0-0. Åh, oh, motherfuckers! En till där. Nej då. Oj. En pusha bakom, jag är jättelåg. Spring. Här, då. Plant upp. Jag tror att Fredrik kan vara där också. Är han där? Inte där inne. Det är Ace på Game Boys. Måste vi vara fragkåt då? Han står utanför lången. Spräng vi det han! Jag jagar honom härifrån. Jag är med och avvänchar dig. Han är utanför dörren, Ville! Wow! Yeah. Det är garant. Jävla vilken bil. Jävla fin AK då! Ja? Jävlar! Jag tänkte mer... Casper.